Ikväll tänkte vi börja med sport. Igår kväll var det derby på Söderstadion, Hammarby mot Djurgården. Det urartade i kravaller. Är det dags att skärpa lagstiftningen mot fotbollshuliganer? Tänk att du ställde just den frågan. Ja. För att P. Börjesson som idrottsborgarråd i Stockholm och jag har idag gått ut med ett brev där vi dels tar avstånd ifrån det här våldet och dels ifrågasätter om det inte är dags att skärpa lagstiftningen. Hur då? Idag så har klubbarna möjligheten att ansöka om att vissa ska stängas av från läktaren. Men polisen får inte ge dem information. Så att polisen kan sitta med viss information och klubbarna med annan information. Och vi ser ju nu att det här är ett problem i alla klubbar. Och det skulle vara larvigt att påstå att det inte finns i åtminstone alla storstadsklubbar. Och då är det viktigt att vi försöker att förhindra de här huliganerna som inte är supportrar att överhuvudtaget komma in på matcherna och förstöra. Mm. Ska vi fortsätta med ett annat område som också betraktas som ganska stökigt ibland i skolan då. Mm. Och vi har en publikfråga tror jag om skolan. Ja. Hej. Hej, jag heter Najet Abdenabi och jag är 79 lärare i franska och engelska. Jag skulle vilja ställa många frågor till dig men jag får nöja mig med en. Det satsas mycket pengar till skolan men det är fortfarande många elever som inte når godkänd i sina kärnämnen i grundskolan. Behövs det inte lagändring? Jag tycker att betyg från årskurs 3 skulle kunna hjälpa de yngre elever att få studiehjälp tidigare. Varför tycker du inte det? Nej, jag är ju inte någon vän av betygen som instrument. Utan jag tycker att det största problemet idag med skolan är att det finns för lite personal. Både lärare, men jag vill också lyfta fram skolpsykologer, kuratorer, skolsköterskor, bibliotekarier. Fler vuxna i skolan som både gör det möjligt för eleverna att bli sedda i större utsträckning. Men också kan ge ett bättre stöd för att de ska kunna klara sin utbildning. Så att jag tror däremot att betygen faktiskt tvärtom kan innebära en negativ sortering av elever. Och särskilt om man inför det från så tidiga år som du föreslår från tredje klass. Jag tycker att det viktigaste är att man inte lär för betyg utan lär för livet och att man får stöd för att kunna lära sig oavsett vilka hemförhållanden man har, oavsett vilka förkunskaper man har. Men Lars Ohly, ni vill ju avskaffa de graderade betygen helt och hållet. Varför det? Det är helt rätt. Min kritik mot betygen är inte bara i lägre klasser. Utan jag tycker att det är ett dåligt urvalsinstrument, det är ett orättvist instrument och dessutom så blir det väldigt mycket av en pluggskola där man ska plugga till prov och få bra betyg. Men där man kanske inte alltid tänker på vilka kunskaper man behöver för att klara sig. Och istället ska det bli någon slags intyg då. Vad ska det stå i dem då? Ja, antingen har man klarat utbildningen eller inte. Och när man har klarat den så ska man kunna söka vidare till högre utbildningar till exempel efter gymnasiet eller till gymnasium på antagningsprov. Men alltså, blir inte omdömerna i ett intyg lika godtyckliga som ett betyg kan vara egentligen? Ja, jämför med de samtal som sker mellan lärare och föräldrar och elever idag och jämför dem med ett betyg. Det är mycket mer kunskap man kan få när man sitter ner och diskuterar. Inte bara får en bokstav på ett papper. Och därför så är ju kompletteringen som vi vill se, den är av de här utvecklingssamtalen. För de är helt nödvändiga för att man ska veta hur man ligger till och vad man behöver förbättra. Ni vill också avskaffa läxorna. Varför det? Ja, läxor kommer att finnas även i Vänsterpartiets skola. Vi har aldrig sagt att vi ska avskaffa dem. Men vi vill införa reglerad arbetstid. Och det tycker jag är på tiden för landets elever. Det är nämligen så att de läxor som ska göras hemma, de görs på väldigt ojämlika villkor. Ibland har man vuxenstöd, ibland inte. Ibland har man dator, ibland inte. Hur mycket tid har du själv ägnat åt att hjälpa dina barn med läxorna? Alldeles för lite, men jag hjälper dem. De får nog ett hyfsat stöd hemifrån ändå. Men ta bara en sån här sak som att vi tar för självklart många av oss att alla barn har tillgång till en dator. Och så visar undersökningar att det är drygt 80% som har det. Det betyder att det är mellan 15-20% som inte har tillgång till dator. Och så ojämlikt kan vi inte ha det. Skolan ska ge alla lika rättigheter och lika möjligheter. Och då tycker jag att läxläsning kan ske i skolmiljö med vuxenstöd. Men är inte problemet snarare att svenska elever lägger ner för lite tid på skolarbetet om man tittar på de internationella undersökningar som har gjorts? Men det kanske behövs mer tid i skolan istället för att man ska lägga på eleverna uppgifter som de gör hemma och som inte kan göras på ett jämlikt och rättvist sätt. Mm, fast var fjärde elev lämnar ju faktiskt grundskolan utan godkända betyg. Så skulle det inte vara större chans att de får godkänt om de
de lägger ner mer arbete på skolan än mindre? Jo, i skolan. Men det ska ske i skolan? Ja, jag får ju såna här protestmejl från Moderaternas nätserver. Och där står det då att jag har motsatt uppfattning till det. Jag anser att skolan ska ge kunskap. Och de har ju inte alls förstått. Det är just i skolan som kunskap ska ges. Och det är innebörden i Vänsterpartiets förslag. Men sen behövs det också förstärkningar, framförallt av resurser. Så den där reglerade arbetstiden, den kan egentligen bli längre skoldagar då? Det kan det bli. Om man ska till exempel ha tid för läxläsning under skoltid. Både för lärare och elever. Så är det rimligt att man också har ett vuxenstöd. Att man har någon på plats som man kan fråga när man kör fast. Och för eleverna kan det innebära ytterligare någon timme som man kan behöva sitta i skolan. Vi ska inte köra fast i det här ämnet då, utan vi fortsätter. Ni går till val på något som kallas 10 punkter för ett rättvisare Sverige. Vad är rättvisa för dig, Lars Ohly? Det är inte ett absolut begrepp. Däremot så är det väldigt lätt att se att det finns orättvisa förslag och det finns rättvisa förslag. Och vår strävan är att varje förslag vi lägger ska peka i en mer rättvis riktning som ifrågasätter och bekämpar orättvisa mellan klasser, mellan kön och diskriminering av olika former. Mm. Men är rättvisa någonsin samma sak för alla? Nej, det tror jag inte. Men vad är den rättvisan du menar att du står för? Framförallt en utjämning av människors levnadsvillkor. Och det är en frihetsreform att arbeta för rättvisa. För att det innebär att människor som förvägras möjligheten att själva styra sina liv får den möjligheten ekonomiskt men också socialt och mänskligt. Fast är det inte samtidigt så också mera rättvisa att den som studerar länge och jobbar mycket faktiskt tjänar mer än den som kanske inte har studerat alls eller väljer bort att jobba helt och hållet kanske? Jag tror inte vi någonsin kommer att komma till ett samhälle där alla tjänar lika mycket. Eller till ett samhälle där alla har exakt lika villkor. Däremot så vill jag sträva ditåt. Därför att jag ser att de stora orättvisorna mellan kön och mellan klasser, mellan människor idag, de leder till att många människor förvägras möjligheten att göra sina livsval. Och det är en orättvisa som jag och Vänsterpartiet vill bekämpa. Nu har ni ju nyss varit med och höjt taken i sjuk- och föräldraförsäkring så att medel- och höginkomsttagare faktiskt får högre ersättning. Alltså, kan man kalla det rättvisa att en höginkomsttagare får mycket mer betalt under föräldraledigheten till exempel än ett vårdbiträde? Ja, det kan man verkligen. Och det får du förklara. Ja, det är en viktig fråga för oss därför att vi ser gärna att vi tar ut skatt efter bärkraft. Det vill säga att de som tjänar mest ska betala mest. Men då tycker vi också att vi ska ha ett välfärdssystem som omfattar alla. Även höginkomsttagaren ska ha rätt till en bra inkomst om han eller hon blir sjuk eller om han eller hon blir arbetslös. Därför är nästa reform att höja taket i A-kassan. Det gör också att vi får en tillförlitlighet i systemet som gör att höginkomsttagarna tycker att det är okej att betala mer i skatt. Och det här är alltså ett försvar för den generella välfärden och jag kommer att försvara det så länge jag någonsin kan. Det är ett försvar, men rimmar det med traditionell vänsterpolitik där man ju värnar om de sämst ställda, medelklassen? Ja, inte om man ser bara förslaget utan att se till helheten. Men helheten i Vänsterpartiets politik, den är att vi ska betala skatt efter bärkraft, men vi ska också ha en välfärd som omfattar alla. Och så fort vi börjar skära i de högst avlönades förmåner, då kommer de att fylla på med privata försäkringar. Då urholkar vi stödet för ett skattefinansierat solidariskt system. Och det vore livsfarligt för Sverige. Ni har i 8 år haft inflytande över regeringspolitiken i Sverige. Inkomstklyftorna har ökat de senaste åren. Är det ett misslyckande för er politik? Ja, delvis är det. Men det är också så att politiken styr inte allt. Vi måste vara medvetna om att vi lever i ett land och en värld där politiken har en begränsad omfattning. Och det gör ju till exempel att vi styr inte lönebildning när direktörerna kapar åt sig 33% lönelyft på 2 år. Och vi har ingen lagstiftning som kan förhindra det. Jag skulle gärna se att vi då tog ut lite mer skatt av de som tjänar allra mest eller som har fallskärmar och bonusavtal. Ska det finnas något tak på hur mycket man får tjäna? Nej, det tror jag inte. Men däremot så bör skatten vara ganska hög på den allra högsta inkomsten. Och idag tycker jag att den är väl låg. Är det mer okej att bli miljonär på att vara fotbollsproffs än att vara till exempel direktör för dig? Nej, det är det inte. Kan du ge något exempel i världen på ett rättvist samhälle som ni ser som något slags föredöme? Nej, och jag tror att ska akta sig för den typen av diskussioner. Utan, för det första så avfärdar jag den här tanken om att det finns ett idealsamhälle. Vare sig är det inte det ni strävar emot? Nej, vare sig i verkligheten eller i teorin. Utan jag tror att man måste vara medveten om att det kommer alltid att vara en kamp mellan privilegierade och de som vill ha större rättvisa. Men däremot så kan vi nå väldigt, väldigt mycket längre. Vi har alltså en förmögenhetsfördelning i landet som innebär att 10% av landets befolkning äger 60% av tillgångarna. Det är orimligt. Men var i världen finns det då en förmögenhetsfördelning som ser jämnare ut?
Det finns det säkert en del exempel på, men då är det oftast fattigare länder och då har man totalt sett mindre resurser. Men, alltså, men vi står ju inför den fantastiska utmaningen att i ett rikt land fördela resurserna så att vi båda har råd med att bekämpa fattigdom i världen och utrota fattigdomen i Sverige. 300,000 barn som lever upp under fattiga förhållanden, det är ovärdigt. Men Lars Ohly, om det inte finns något sånt exempel i världen, alltså, är det inte ett orealistiskt mål då? Nej, på 1830-talet fanns ingen demokrati. Skulle man då säga, nej, det är omöjligt. Men klyftorna, inkomstklyftorna har ökat de senaste åren. Trots denna starka ekonomiska tillväxt har ni inte förmått att bryta den utvecklingen. Och det är en väldig poäng för vänsterpolitik. Att här har vi en förmögenhetstillväxt inom privat sektor och privat konsumtion. Och ni påverkar regeringen och kan inte påverka det. Och då menar jag, då ska den offentliga konsumtionen få öka. Det innebär inte att den privata konsumtionen... Men varför har ni inte sett till att den har ökat? Det har vi delvis gjort. Va? Vi har till exempel tillsett att kommuner och landsting har fått väsentligt mycket pengar. Men jag är inte nöjd, utan jag tycker att vi behöver en större del av kakan för offentlig fördelning, därför att den fördelas rättvist. Medan den privata förmögenhetstillväxten fördelas så orättvist den bara kan. Men är målet för Vänsterpartiet, nu K-et borta, men fortfarande ett klasslöst samhälle? Ja, det är det. Det står fortfarande i vårt partiprogram och det är fortfarande vad vi strävar efter. Okej, okay. Nu byter vi ämne. Jo, vi ska prata bostäder. Ni vill att det byggs 20 000 nya bostäder, hyresrätter. Varför just hyreslägenheter? Ja, först ska jag säga att vi har sagt 40 000 nya lägenheter, varav minst 20 000 hyresrätter. I år bygger vi i Sverige ungefär 30 000 lägenheter, så att det är inte något orealistiskt mål. Men vi vill framförallt värna hyresrätten, därför att vi ser att bostadsbrist finns för vissa men inte för andra. Den som har råd behöver aldrig känna av någon bostadsbrist, utan kan köpa sig en villa eller en lägenhet för de pengar man har. Det finns till och med de som efterfrågar villor i Djursholm som kostar 10 miljoner. Men varför vill ni men just... för den som är fattig så är bara hyresrätter med billig hyra det alternativ som återstår när man inte kan få stora lån i banken eller är kapitalstark. Och då måste vi bygga fler sådana hyresrätter med billig hyra. Men varför inte hjälpa folk med lån istället för att bo i hyresrätt? Har ju på lång sikt ofta visat sig vara en ganska dålig ekonomisk affär, man jämför med till exempel att äga sitt boende. Ja, men om du tar till exempel en ung människa som sällan kommer in på arbetsmarknaden med en fast anställning, utan kanske har korttidsanställning, provanställning och visstidsanställning, då är du inte kreditvärdig i bankens ögon. Och då får du inte heller några lån, vare sig på 100 000 eller 1 miljon. Och då är det rimligt att vi har en marknad med hyresrätter som fördelas efter behov och kötid. Det är det mest rättvisa vi kan göra för att få en bostadsmarknad för alla. Hur bor du själv? Jag bor i en bostadsrätt. Och efter en skilsmässa så köpte jag min lägenhet. Och jag hade möjlighet till det. Och jag tycker att mitt exempel är ett tydligt exempel på hur orättvis bostadsmarknaden är. Hade jag inte haft möjlighet att ta ett lån för att köpa en bostadsrätt, då hade jag varit hänvisad till en andra- och tredjehandsmarknad under mycket, mycket lång tid. Fast ni skriver ju i just de här 10 punkterna för ett rättvisare Sverige det behövs inte fler rikemansgetton, uttrycker ni det som, där ett fett bankkonto och ett svenskt efternamn är inträdesbiljetten till en bostad. Och ändå så har du valt att bosätta ett sånt här då, rikemansgetto, det är det egna ord. Ja, så sviker du inte idealen. För att bryta av med de som har flyttat in i den här omvandlingens tid. Under den borgerliga regimen i Stockholm så omvandlades hyresrätter till bostadsrätter för 7,5 miljard kronor som de som redan var väldigt privilegierade. Men du sviker dina ideal, inte vad de Nej, jag tycker definitivt inte att jag sviker mina ideal. Och vi har ingenting emot att folk bor i bostadsrätt eftersom det finns en sån marknad. Det vore mycket märkligt. Det vore som att säga att Fredrik Reinfeldt ska betala entrébiljett till museer för att han var emot reformen om fri entré. Så kan man inte ha det. Okej. Du har valt att köpa en bostad i Stockholms innerstad, men för många av de som bor till exempel i Rosengård i Malmö, i Hammarkullen i Göteborg eller Roslätt i Jönköping så finns inte det alternativet. Vad i er politik ska bryta den utvecklingen? Det är just det vi talar om. Och då måste vi bygga fler hyresrätter, men kanske inte framförallt i Rosengård, utan kanske framförallt i Vällinge kommun. Eller i Djursholm utanför Stockholm. Kommer de efterfrågas där, tror du? Ja, absolut. Det är jag helt övertygad om. Däremot så har jag svårt att se att kommunerna som är moderatstyrda många gånger kommer att tillåta det. Därför att de vill inte ha hyresgäster i närheten av sina rikemansvillor. Och det är ett problem som skapar segregation i samhället. Men vi måste se till att bygga bort bostadsbristen så att vi har lägenheter att fördela på ett rättvist sätt. Ni skriver ju faktiskt här att alla ska ha rätt till både arbete och bostad. Men innebär det då att när mina unga blir 18 år så ska de kunna gå till Arbetsförmedlingen och till Bostadsförmedlingen och få ett arbete och en bostad?
Ja, fast det är mycket möjligt att du kommer att ha en viss kötid ibland, därför att vi kanske inte alltid kommer att ha en exakt matchning av antalet sökande och antalet lediga lägenheter eller jobb. Men rätten till arbete och bostad ska finnas där, och den är så radikal så den är inskriven i FN:s stadga för mänskliga rättigheter. Men måste inte människor ta ett eget ansvar för så elementära saker som var man bor och att man jobbar? Att man tar ett ansvar för att söka sig en bra utbildning och ett bra arbete, det är självklart så. Men det ska också vara så att samhället ser till att ingen faller ur. Och utslagningen av människor i vårt samhälle beror ofta på arbetslöshet och bostadsbrist. Och därför är det de två största sociala problem vi har att ta itu med. Vad är ditt råd idag till en ung människa som inte har råd att skaffa sig en bostad? Nej, jag kan inte ge några råd till enskilda i det fallet, utan mitt främsta råd till den personen är: kom med oss och kämpa för en rättvis bostadsmarknad. Och vill ni där hemma diskutera det vi talar om här ikväll, så kan ni gå in på svt.se/opinion. Vi tänkte prata lite personliga värderingar med dig nu, även om en del av dem har vi naturligtvis märkt av redan nu. Men du kom ju från ett prästhem, varför blev du kommunist? Ja, det är väl svårt att förklara på några få meningar. Ja, men, du får flera stycken på det. Och tack. Jag kan säga att jag har värderingar med mig hemifrån. Jag är väldigt stolt över delar av min uppväxt och min uppfostran. Till exempel handlar det om alla människors lika värde. Kampen mot apartheid var väldigt viktig på 70-talet till exempel. Och där kände jag att mina föräldrar stod precis på samma linje som jag så småningom hamnade. Och jag har fått med mig en del värderingar, men jag har också brutit med en del värderingar och gått mycket längre i mina krav på omvandling av samhället och på rättvisa villkor. Men du är starkt intresserad också utav kyrkan. Alltså innebär det att kyrkan och marxismen har mycket med varandra att göra egentligen? Ja, jag brukar du hittar beröringspunkter. Ja, jag brukar ju försöka tala om för dem som tror att man inte kan vara kristen eller muslim eller troende och marxist att de har definitivt fel. Och det är en gammal diskussion inom vänstern. Själv är jag däremot inte troende. Men jag har väldigt respekt för dem som är det. Du var faktiskt med i Folkpartiets ungdomsförbund en gång i tiden. Du suckar. Du var partikamrat med Lars Leijonborg. Var det samtidigt förresten? Ja. Det var det. Och ni stod på samma sida? Nej. Nej. Men då gjorde ni väl det? Nej, det var faktiskt så att när han valdes till ungdomsförbundsordförande så dröjde det inte så länge innan jag gick ur. Nej. Vad var det som fick dig på vad du antagligen tycker är bättre tankar då? Ja, att jag gick med först var beroende på att Folkpartiets ungdomsförbund då var ett radikalt borgerligt alternativ med internationell solidaritet, med Per Garton som ordförande som hade en ganska radikal linje i många frågor. Och sen ändrades det där. Valt av Lars Leijonborg var väl ett exempel på det. Och då kände inte vi oss hemma, jag och mina kamrater i Folkpartiets ungdomsförbund i Österåker. Och då var det 14, eller hur gammal 15, var det då? 15. Ja, hade nyss fyllda. Om vi går över i nutid då. Finns det ett problem för dig som vänsterledare att leva rätt troget och bo i Stockholms innerstad, ha en bra lön, din dotter går i friskola? Nej. Inga problem, ser du detta? Påverkar inte din trovärdighet? Nej, däremot så ser jag ett stort problem med att politiker på heltid har alldeles för bra villkor. Och det försöker vi motverka. Vi har lagt förslag om att man ska ha 10 000 mindre som riksdagsledamot. Jag tycker att det är orimliga löner för statsråd. Jag tycker att det är farligt med politiker som fjärmar sig från verkligheten. Men du har påverkat regeringspolitiken i 8 år. Det här har vi inte hört särskilt mycket om under den tiden. Det har ni nog hört ifall ni har velat lyssna. Ja, men ni har ju budgetförhandlat. Det, hur många gånger är det på dessa år? Det är 12 eller 16 gånger. Ja, nu har vi ett system som 5 av 7 partier i riksdagen omhuldar. Och det är att vi ska ha en nämnd som sätter lönerna för riksdagsledamöter och statsråd. Men vi har faktiskt lagt motioner i riksdagen om att sänka arvoderna. Och det tycker jag skulle vara en bra reform. Inte därför att i allmänhet att politiker är för högt betalda jämfört med andra grupper i samhället. För det tycker jag nog inte. Utan därför att vi ska gå före och visa att de här uppdragen har man inte för att tjäna pengar. Men om du ska gå före när det gäller bostadspolitik, när det gäller skolpolitiken till exempel, och så lever precis tvärtom själv, varför ska människor rösta på Vänsterpartiet då? Jag ska säga en sak. Min dotter blir jag väldigt upprörd om man drar in i en diskussion här. Hennes val, och de är hennes egna, de gör hon. Men ska inte alla människor få välja själva då? De gör hon utan påverkan från mig. Och jag tycker inte att det är märkligare att hon väljer den skola som passar henne bäst än att jag fortsätter åka tunnelbana fast den har privatiserats. Men ska inte alla få välja då vilka skolor de ska gå i?
Jo, valet ska finnas, men det ska finnas inom den kommunala skolan. Och här finns det inte den utbildningen inom kommunala skolan. Det ska vi se till att det finns i fortsättningen. Och jag är oerhört upprörd över de som försöker att använda min dotter i politiska slag, som politiskt slagträ. Då ska vi kasta oss ut i publiken igen och vi ska ha en fråga om arbetsrätt, tror jag. Jag heter Ingmar Lorin och är småföretagare med 20 anställda. Mina anställda har med lagar och kollektivavtal många rättigheter, vilket är bra. Men som arbetsgivare så är det väldigt små möjligheter att förändra i laget, så att säga. Jag undrar om det finns någon möjlighet att man skulle kunna få en laglig väg som är reglerad för att kunna avsluta en anställning. Och på det viset vågar man anställa fler. Du har den möjligheten idag om du kommer överens med facket. Det är alltså så att vi har en lagstiftning som är dispositiv. Det betyder att om arbetsgivare och fackförening är överens så kan man till exempel frångå turordningsregler när man ska avskeda. Så att det finns alltså den möjligheten. Jag vill inte på något sätt förstärka möjligheten att göra sig av med människor. Därför att tryggheten på arbetsmarknaden är snarare för liten än för stor idag. Men Lars Ohly, om många företagare upplever samma sak, alltså till, man skulle behöva att arbetsrätten luckades upp för att våga anställa fler. Ser du inte en poäng i det då? Nej, jag tror inte att det är det största problemet. Jag tror att det är ett större problem att småföretag har ansvaret för sjuklöneperioden under de första 14 dagarna. För det innebär att om man anställer någon som är kroniskt sjuk eller har upprepade korttidssjukskrivningar så kostar det mycket för ett litet företag. Det jämnar oftast ut sig för ett stort företag. Och där har vi faktiskt varit pådrivande och fått med oss de andra partierna på att vi ska utreda hur vi ska ta bort sjuklöneansvaret för företag med färre än 15 anställda. Jag tycker en väldigt bra reform. Vi ska lyssna på företagen också, men vi ska inte försämra tryggheten och rättvisan på arbetsplatsen. Mm. Mats, då ska vi släppa loss dig en stund. Vad ska vi fokusera på idag? Då blir det jobben. Nu hörde jag inte frågan på grund av alla applåder. Jo, vi ska tala om jobben. Ja. Om alla ska ha rätt till ett jobb, var ska alla jobben komma ifrån? Ja, vi ser nu en utveckling där vi har en ganska hög tillväxt men jobben kommer inte. Och det här är relativt nytt. Om man tittar tillbaka i tiden, de högkonjunkturer vi har gått igenom så har ofta jobben kommit inom privat produktion. Men nu rationaliserar privata företag ganska så stort och det innebär att man producerar väldigt mycket mer med färre anställda. Så det är offentlig sektor du vill se jobben? Ja, men även privat tjänstesektor. Därför att där kan man inte rationalisera bort på samma sätt. Det går liksom inte för en lärare att hafsa av en mattelektion på 20 minuter istället för 40 och tro att det blir bättre. Ni vill ha 200 000 nya jobb i offentlig sektor. Hur snabbt ska ni nå fram till de här 200 000 jobben? Målsättningen är en mandatperiod, men det kan ta något längre tid. Men vi ska arbeta hårt för att offentlig sektor ska få möjlighet att anställa. Vad kostar det? Det kommer att kosta en del, men jag får bara säga att jag vänder mig mot frågan därför att i den ligger att offentliga jobb bara är en kostnad. Vi ska betala löner och vi ska se till att kunna anställa. Men det är faktiskt så att det här är jobb som skapar värde. Det är produktiva arbeten inom äldreomsorg, barnomsorg, sjukvård, skola. Jo, men det kostar ändå pengar. Ja, det är alldeles riktigt. Och då säger vi nej, vad säger inga skattesänkningar. Vi kan inte lova en sån här stor reform utan att veta vad det kostar. Vi tänker inte sänka skatter med 52 miljarder nästa år och 80 miljarder 2008 som högeralliansen har föreslagit. Just nu har vi ett väldigt bra ekonomiskt utgångsläge för reformer och anställningar. Om det skulle vara så att vad det kostar. Om det skulle vara så att det förändras, då kommer vi naturligtvis inte att komma med ett enda förslag som på något sätt skulle kunna rasera statens finanser. Vi såg vad det innebar under den borgerliga regeringstiden. Vet inte ni vad det kostar att genomföra det här programmet? Jo, jag kan ge er en siffra. Om alla är arbetslösa som får jobb inom offentlig sektor med 200 000 nya jobb så handlar det om 17,4 miljarder enligt riksdagens utredningstjänst. Nu tror inte jag att det är möjligt. Det finns ju beräkningar som tyder på att det kostar uppåt 50 miljarder. Ja, det kommer säkert att bli dyrare än så. Men som jag en del sa, hävdar att det kostar uppåt 100 miljarder. Ja, de ljuger. Men däremot så kan det kosta mer, väsentligt mer än 17 kan det säkert kosta. Göran Persson har sagt att det här löftet är lika ansvarslöst som de borgerliga partiernas skattesänkningar. Ja, det beror på att vi har här en skiljelinje som går mellan Vänsterpartiet och resten. Och det är att vi sätter arbete åt alla främst. Hur ska det betalas? Och vi menar allvar. Och då kan vi inte sitta med armarna i kors under en högkonjunktur och se 6% arbetslöshet. Då måste vi se till att lösa den. Dessutom så har det här förslaget den stora förtjänsten. Att människor som får jobb inom offentlig sektor gör ett fantastiskt produktivt arbete som också ger förutsättningar för privat företagsamhet. Hur vill ni finansiera det, måste jag fråga. Det måste du kunna förklara. Ja, jag tänker inte föreslå någon reform
reform eller något förslag som inte är finansierat. Och det har vi klarat hittills och vi kommer att klara det i fortsättningen också. Behöver skatterna höjas för att finansiera? Inte i dagsläget som det ser ut. Men skulle det vara nödvändigt så kan vi diskutera det också. Men ni säger ett valmanifest eller valplattform att statsskatten ska höjas. Det ska vara, ni vill se en möjlighet att ta ut höga kommunalskatter, höjda kapitalskatter. Hur hög kan inkomstskatten till exempel bli för dig? Just nu så är det 17% som betalar statlig skatt i Sverige. Och jag tycker att fler skulle kunna betala statlig skatt. Jag tycker till exempel att de som ligger i riksdagsledamöters inkomstskikt skulle kunna betala väsentligt mer. Ska de betala mer i skatt också? Ja. Hur hög skatt? Ja, vi kan tänka 60-70%. Oss ytterligare något steg i skatteskalan. Men sen finns det naturligtvis restriktioner och möjligheten att införa skatter måste alltid vägas mot hur mycket de ger i praktiken. Och därför så finns det en internationaliserad omvärld som gör att vi inte alltid kan höja skatter lika mycket som vi vill. Men bolagsskatten är till exempel... Finns det något tak för inkomstskatten? Ett ögonblick. Bolagsskatten till exempel är internationellt sett låg i Sverige. Och där finns det utrymme att höja. Mm. Men det finns också skatter där vi knappast kan höja utan att det får negativ effekt. Så vi får vara varsamma med det. Men jag är helt säker på att vi kan finansiera vår politik och vi kan göra det på ett ansvarsfullt sätt. Det mest ansvarslösa är att bara se på när arbetslösheten är så hög. 7 vänsterpartister i Trollhättan hoppade av på grund av ett löfte om 6 timmars arbetsdag. De menar att det är orealistiskt. Det skulle för deras kommun Trollhättan innebär att de tvingas höja skatten med 3 kronor per hundralapp. Jag förstod att de lämnade på grund av den kommunala politiken i Trollhättan. I vårt valmanifest som du har sett och läst så föreslår att vi ska gå före med vissa grupper inom offentlig sektor. Till exempel vårdbiträden och undersköterskor. Men Kommunal vill ju inte ha det här. De som organiserar vårdbiträden och undersköterskor. Det är inte sant. Nu har du läst ett pressmeddelande utan att läsa undersökningen. De säger att det inte är aktuellt. De vill inte driva det nu. Så här är det. De gjorde en undersökning bland sina medlemmar. Över 90% sa att lönen var viktigast. Precis. Det förstår jag bland de lågavlönade kommunalarna som skamligt låga löner subventionerar offentlig sektor. Men 68% sa att de vill ha en arbetstidsförkortning. Men om inte Kommunal driver det, man kan inte gärna dra slutsatsen att kommunalarna inte vill ha en arbetstidsförkortning. Nej, de säger att det är en vision, men de säger att det inte är aktuellt att driva. Men medlemmarna säger att det är en viktig fråga. 68% rankar det som en av de viktigaste frågorna. Vi ska driva igenom en arbetstidsförkortning, men det kommer att ta lite längre tid än vi trodde på 70-80-talen när frågan var som hetast. Men i en tid när allt fler blir gamla och behöver vård och omsorg, behöver inte... De andra som jobbar då jobbar längre, alltså jobbar mer för att betala välfärden. Jag blir alltid lika förundrad när man ser att människor blir äldre som ett problem. Det måste väl ändå vara politikens mening att människor lever äldre och därigenom också skjuter upp åldrandet. Jo, men om allt fler ska... Alltså, om välfärden ska betalas för allt fler behöver inte fler arbeta mer. Vi är inne på många frågor nu och en av de frågorna är också pensionssystemet. Därför att det är inte så att de som lever längre kommer att ha längre sjukdomsperioder i genomsnitt. Utan de skjuter upp åldrandet och har lika stort behov av sjukvård och äldreomsorg när de blir riktigt gamla. Som kanske gårdagens pensionärer hade när de var något yngre. Men ska vi ha råd med att människor går i pension vid 65 års ålder, då måste vi ha ett pensionssystem som ger människor möjligheten att överleva. Och dagens pensionssystem är uselt. Det har tillkommit genom en kompromiss mellan Socialdemokraterna och borgarna och det har inget folkligt stöd. Då byter vi ämne. Innan vi åldras allt för mycket här i studion. Vi ska prata lite grann om vapenexport också, Lars Ohly. Vänsterpartiet vill ju förbjuda all vapenexport till USA och dess allierade. Varför bara de länderna? Nej, det är alla krigförande länder. Och det tycker jag är egentligen en regel som vi redan har men som inte följs idag. Och jag tycker att den är fullt rimlig. Men Danmark, Norge till exempel som är NATO-medlemmar då? Ja, Danmark skulle få problem eftersom de har varit med i Irakkriget. Norge har ju dragit tillbaka sina trupper både från Afghanistan och Irak. Men krigförande länder ska vi inte exportera vapen till. Ska vi prata om några sådana krigförande? Ja, ett exempel skulle vara okej för dig till exempel att Sverige exporterade vapen till Hezbollah som ju enligt din mening försvarar sig mot Israel. Du menar inte allvar. Alltså, Vänsterpartiet skiljer från andra partier därigenom att vi säger nej till all terrorism. Om det så är självmordsbombare eller andra som utsätter civila för död och skador. Men vi, med den definition av terrorism som EU har tagit och som jag gärna skriver under på så är det mycket märkligt att man inte utpekar Israel som en terroristisk stat. Därför att den definitionen...
Den definitionen lyder så här. Den som använder vapen för att skrämma civilbefolkningen i syfte att uppnå ett politiskt mål. Och vad är det Israel gör i Palestina och södra Libanon? Så att mitt avståndstagande från Hezbollahs terroristmetoder är lika starkt, men i dagsläget så är det ingen som talar om Israels terrorism, och det borde göras. Sverige importerar ju vapen från Israel. Ni vill att den importen förbjuds. Hur viktigt är det kravet för er när ni ska samarbeta med Socialdemokraterna efter valet? Ja, just nu så kommer ju den positionen alltså. Ja, det gör vi ju. Men just nu så är det så att vi har inget regelverk för vapenimport. Vi har ett regelverk för vapenexport. Och jag vill införa ett regelverk också för import. Det kommer att ta lite tid, kommer att kräva någon utredning, men vi kommer att driva kravet. Men det är alltså inte möjligt med dagens regler att från en dag till en annan stoppa vapenimport. Och jag önskar att det vore det. Om vi då tittar på vapenexporten där det finns en reglering. Ett land som behöver försvara sig kanske rättmätigt, ska de få importera vapen från Sverige? Nej, befinner man sig i krig så har vi sagt att vi ska inte exportera vapen. Och jag tycker att börjar man tunna ut det så blir det en farlig balansgång där man ska avgöra vem som har denna rätt att försvara sig. Till exempel så skedde ju attacken mot Afghanistan och den nuvarande ockupationen under förevändning att USA var attackerat. Vilket ju naturligtvis var en lögn. Det var ju inte Afghanistan som hade attackerat. Va? Så att självförsvarsrätten ska inte innebära att man får rätten att exportera vapen. Nu, Marianne, ska bli lite snabba besked. Ja, det vill vi ha. Ja. Vi har ju redan varit inne på fotboll. Jag menar inte att vi ska köra hela programmet från början igen. Men vi kan ju fortsätta med lite sport. Gillar du golf? Nej, inte så där speciellt. Fast det är egentligen inte det mest sant socialistiska sporten egentligen, med sitt handikappsystem som konsekvent gynnar de svaga. Ja, då är ju schack bättre tycker jag. Dessutom är schack inte en primitiv form av jordbruk. Ska polisen få bugga jakten på grova brottslingar? Nej, vi ska vara väldigt försiktiga med det. Vad betyder det, ja eller nej? Nej, vi har sagt nej till den buggningslag som föreslogs av Thomas Bodström. Och den innefattade ju även ingrepp till exempel på tidningsredaktioner och möjligheten att avlyssna människor på ett väldigt kränkande och långtgående sätt. Mm. Och jag är väldigt rädd för den utvecklingen där människors integritet och möjligheten att leva ett öppet samhälle försvinner under förevändning att man försvarar detta öppna samhälle. Da Vinci-koden eller kommunistiska manifestet? Ja, jag har inte läst Da Vinci-koden, men kommunistiska manifest har jag läst. Då kanske det är dags för den andra. Ja, jag kanske får läsa på. Du, vänstern vill ju att staten ska ha mycket att säga till om. Lag för cykelhjälm också, även för vuxna. Ja, det var ju Ulrika Messings förslag. Är det fel på det för det? Ja, vi har inte diskuterat det i Vänsterpartiet. Jag befarar att jag befinner mig i minoritet. Vill du ha en speciell manskatt? Nej. Det där var ju din företrädare Gudrun Schyman som föreslog. Hon brukade rangordna sig själv som människa, kvinna, måste jag läsa, mamma, älskarinna och partiledare. Hur skulle du själv rangordna, alltså på motsvarande sätt då? Ja, det där var inte så dålig rangordning egentligen. Alltså, man får aldrig växa in i rollen så att man tycker att det här att vara partiledare är det viktigaste. För det är det inte och det kommer aldrig att bli viktigast. Men kommer du längst ner på skalan? Nej, det finns ju saker som kommer längre ner. Fotbollsspelare kommer långt ner. Pappa kommer främst. Men också sambo och det finns nog fler roller som kommer före partiledare. Så måste det vara. Mm. Så måste det vara? Ja, annars så tror jag att man tar sig själv på för stort allvar och lever in i en roll som vi faktiskt bara är tidsbegränsad. Mm. Vi kan väl fortsätta lite i samma spår, för det står också i era punkter där för ett rättvisare samhälle att det är viktigt att Sverige ska slippa en ny Gudrun. Vilken är ni åsyftar? Ja, det är stormen Gudrun som åsamkade så mycket skada. Ska kamphundar förbjudas? Nej. Köper du israelisk frukt? Nej. Idag hörde vi ju att statssekreterare Lars Danielsson fick stark kritik från JO för att han hade försvårat katastrofkommissionens arbete. Ska han återgå i arbete? Jag tror det blir väldigt svårt för honom att återgå i det arbete han hade tidigare. Nu hörde jag att Göran Persson hade sagt att första hand så skulle han prata med Lars Danielsson om det. Men jag tror nog att Göran Persson kommer fram till samma slutsats. Mm. Snart har det gått 9 månader på det här året. Har du slutat röka eller?
Nej, det har bara gått 8 förresten. Ja, men jag kommer att göra det och jag har dessvärre fått säga till min sambo att det sker inte före den 17 september. Aha, du är nervös? Nej, men jag kommer att bli så bitter och elak ifall jag slutar röka i valrörelsen. Och då hade ju ni haft jättejobbigt idag. Slutar du röka vid en förlust eller en vinst? Oavsett. Oavsett? Då har hela svenska folket hört det nu. Ja. Ska spritskatten höjas? Nej, men den ska definitivt inte sänkas. Ni vill ju ha ett feministiskt försvar på gymnasiet för flickor. Men egentligen är det ju så att det är grabbar som råkar mest ut för våld faktiskt. Ska inte de få samma undervisning? Alltså, feministiskt självförsvar är inte en, i första hand en kampform. Utan det är ett sätt för unga tjejer och kvinnor att lära sig att ta plats. Att skapa ett självförtroende. Och därigenom också utmana det manliga våld som drabbar kvinnor. Inte bara de som blir utsatta utan faktiskt inskränker alla kvinnors liv. Mm-hmm. Victoria eller Madeleine? Det blev det svårt. Ja, Victoria är ju äldre. Betyder det att du ställer dig bakom en fortsatt monarki? Nej, absolut inte. Blev du glad när den gamla spionen Stig Bergling kom in i partiet? Nej, men jag blev inte så där oerhört upprörd som en del försökte göra det till att det var någon väldigt stor grej. Vi är ju av den uppfattningen att har man zonat sitt brott så ska man inte fråntas några som helst rättigheter. Och en rättighet är att man går med i ett parti som man sympatiserar med. Det får han göra också. Mm. Är det någon annan som inte är välkommen i partiet? Ja, vi har ju uteslutit några. Men alla som söks till Vänsterpartiet är välkomna. Sen har vi en paragraf om medvetet skada partiet får man inte ha kvar. Den paragrafen finns i alla partier. Mm. Du, godisnatteri har ju varit på tapeten fast då gällde ett annat parti. Men 62% av Vänsterpartiets sympatisör säger att de har snattat någon gång. Förklara det där du. Det har jag svårt att förklara och jag får väl ta upp ett pekfinger i luften och säga ajabaja. Mm. Hur oförvitlig är du själv då? Nej, inte helt. Jag har också snattat. Mm. Ska kvinnor göra värnplikt? Ja. Har du haft 50-årskris? Det närmar sig. Nej, men den kommer i januari. Och då har du slutat röka? Ja. Du, om det nu inte skulle gå bra i valet, går du tillbaka och blir tågmästare då? Nej, inte efter det här valet, men så småningom gör jag det, ja. Hur länge får du tjänstledigt då? Så länge jag är riksdagsledamot, så att det håller att ta till. Tack ska du ha. Jaha, då är det dags för en publikfråga igen och det gäller privatiseringar. Ja, hej, jag heter Daniel Ekman. Jag är ett privatiseringsoffer, om man ska tro på er webbsida. Men det innebär alltså att jag har bytt el- och telebolag och sådär och sparar ett par tusen kronor om året på det. Är inte det lite dumt förklara oss konsumenter när ni är så emot de här valfrihetsreformerna som har skett de senaste 10 åren? Nej, jag tycker ju inte det. Och det vet ju du när du ställer frågan. Men ja, vi har ju faktiskt fått facit på om det blev billigare. De sa ju det, det skulle bli billigare och bättre med avregleringar. Och Dan Andersson har på regeringens uppdrag gått igenom prisutvecklingen på avreglerade marknader jämfört med resten av samhället. Och då visar det sig att det blev dyrare. Det blev dyrare att betala elräkningen, det blev dyrare att åka taxi, dyrare att flyga, dyrare att åka tåg, dyrare att använda postservice. Och då brukar ju jag när jag är ute på gator och torg ställa den retoriska frågan. Blev det bättre då? Kan alla som tycker att postens service har blivit bättre efter avregleringen och räcka upp en hand? Men då är det väldigt sällsynt kan jag tala om att någon räcker upp handen. Men avregleringarna ledde fel. Det var katastrofalt. Det har inneburit att vi fått in ett marknadstänkande istället för rättvisa och tillgänglighet av samhällsservice. Men Lars Ohly, när det gäller till exempel telemarknaden, visst har det blivit mycket billigare att ringa? Ja, det säger Dan Andersson också att det är undantaget och då säger han att det vet vi inte om det beror på teknisk utveckling eller avreglering. Ni skriver i er valplattform att samhälleligt ägda, jag citerar nu, företag ska utvecklas och fungera som spjutspetsar i olika branscher. Hur tycker du att statligt ägda Vattenfall fungerar? Ganska dåligt. Jag är mycket kritisk till både att Vattenfall agerar ibland direkt mot den miljöpolitik vi har, till exempel med brunkolsbrytningen i Tyskland. Men också för att man låser fast sig vid en kärnkraft som är en gammaldags energikälla som på sikt kommer att avskaffas. Men nu har ni återigen samarbetat med regeringen i 8 år. Har ni inte lyckats göra några som helst avtryck här heller? Ägardirektiven är ju regeringens privilegium att utfärda och det är genom dem man styr de statliga företagen. Jag skulle gärna se att vi fick mycket större inflytande över det. På vilket sätt kan medborgarna tjäna på att Vattenfall är statligt? De tjänar ju ändå 40 miljarder kronor i år. Ja, nu var frågan hur kan... Ja, hur de här 40 miljarderna kan gå tillbaka till konsumenterna? Ja, jag tycker att vi har en icke-fungerande konkurrens på elmarknaden idag. De tre stora...
alltså E.ON, Fortum och Vattenfall, de håller uppe prisnivån och de verkar närmast ha fördelat marknaden mellan sig. Det här är inte en avreglering som har lett till någon ökad konkurrens eller några sänkta priser, utan det är privata aktieägare i E.ON och Fortum och staten genom Vattenfall som skär guld med täljkniv. Och det sker på konsumenternas bekostnad. Ja, men hur ska pengarna gå tillbaka då till konsumenterna? Ja, Vattenfalls pengar tar vi en del av. Alltså en del av vinsten från Vattenfall går direkt in i statskassan. Och problemet är att de vinster som sker inom E.ON och Fortum, de har vi inte tillgång till. Och därför vore det bättre om vi hade ett helstatligt energiföretag i Sverige. Fast alltså har inte Vänsterpartiet också ihop med Socialdemokraterna och Miljöpartiet också ett stort ansvar genom den gröna skatteväxlingen för att elpriserna har ökat som de har gjort? Och vi har åtminstone vid ett tillfälle höjt elpriserna för hushållen genom den gröna skatteväxlingen. Men jag är väldigt tveksam till att den vägen fortsätta. Jag tycker att den gröna skatteväxlingen har fungerat bra. Och jag tycker inte att sänkta elpriser är ett självändamål. Däremot så ser jag att vi kanske mer ska arbeta med ny miljö- och energiteknik som utvecklar alternativen. Och där finns det möjligheter idag med vindenergi, med solenergi, med biobränslen inom framtiden med vågkraften. Men när Göran Persson satt här i förrgår så sa han ju väldigt tydligt att han tror inte att elpriserna kommer att bli lägre. Är det också ditt besked till väljarna att det finns ingen anledning att sträva efter lägre? Jag tyckte han var lite väl kategorisk. Och samtidigt så noterade jag att han var väldigt tydlig med att industrin ska ha goda villkor. Och det vill vi också betona. Men vi kan ordna de villkoren och samtidigt ställa om. Det är det fina med dagens situation att alternativen finns där. Med rätt beslut om forskning, utveckling och produktion så kommer vi att kunna ställa om. Och det är en fantastisk vinst för Sverige och för världen. För jag vill bara återknyta lite till det du sa alldeles strax. Så innebär det att ni vill upphöra med den gröna skatteväxlingen? Nej. Förlåt? Nej. Men ni vill växla ner den, eller du sa att du ansåg att den inte... Däremot så anser jag att vi ska ta en diskussion om skatteväxlingen är inte målet, utan det är ett verktyg. Och kan vi med andra verktyg uppnå målet, nämligen att ställa om Sverige i mer miljövänlig riktning, då ska vi använda dem istället. Men jag är inte någon motståndare till skatteväxling principiellt. Det är ett verktyg, vi kan tänka oss andra. Målet är att vi ska ställa om. Vi ska inte ha olja, kol och kärnkraft. Men då är målet att vi ska betala mer så att det leder till en omställning? Alltså oljan och kolet och kärnkraften ska fasas ut och det kan delvis ske med prismekanismer och det kommer vi använda oss av i fortsättningen också. Hur ska den här satsningen på vindkraft gå till som du talar om? Vi har kommit överens med Centerpartiet och Socialdemokraterna om en ganska stor satsning på utbyggnad av vindkraft fram till 2015. Jag tror att det behövs mer pengar än de 150 miljoner vi har avsatt nu. I Falkenberg så bygger man nu en vindkraftpark och där ska man också folkomrösta om det på valdagen. Om nu den här folkomröstningen säger nej till det här vindkraftsbygget, vad ska hända då? Ja, det där är problematiskt. Ska man följa folkomröstningen? Nej, jag är inte så säker på det. Vi ska ha rätten att överklaga vid sådana här stora investeringar och när vi bygger till exempel nya vindkraftsparker. Men vi ska nog också se helheten i landet. Och vi har faktiskt en energiförsörjning som berör hela landet. Och därför så menar jag att lokala folkomröstningar kanske inte är det bästa sättet att avgöra om det ska byggas vindkraft på en plats eller inte. Men ni talar ju på andra ställen i er politik om att stärka det folkliga inflytandet. På det här sättet så minskar man väl det folkliga inflytandet? Det är alldeles riktigt, men det är också så att det finns de som föreslår att man till exempel i en kommun ska kunna folkomrösta om invandring eller om flyktingmottagande. Det vore förödande när vi har ett gemensamt ansvar för hela landet. Det är samma sak här. Vi har ett gemensamt ansvar för hela landet att se till att vi har en energiförsörjning som fungerar. Så att den här folkomröstningen i Falkenberg, den är rätt meningslös? Nej, det är den inte. För vi ska lyssna väldigt noga till opinioner. Men du säger att även när jag tycker att opinionen lokalt kan ha fel så ska vi lyssna väldigt noga och vi ska ta intryck av de argument de har. Vi ska inte stänga några dörrar till någon lokal opinion. Mm. Vi pratade om Vattenfall här alldeles nyss och ni vill ju att flera bolag ska vara statligt ägda. Vilka företag ska vara det tycker du? Ja, jag tycker nog att de som har avreglerats i första hand bör återregleras. Vilka då? Och då talar jag i första hand om post och järnväg. Där har vi ställt en SIFO-fråga som ingen av er eller någon annan nyhetsredaktion har uppmärksammat. Där vi har frågat om folk tyckte att det var rätt eller fel att privatisera. Om de tycker att servicen har blivit bättre eller sämre. Och det visar sig att en mycket stor majoritet delar vår kritik av avregleringarna. Och vill att vi ska äga en gemensam järnvägssektor, en gemensam postsektor. I ett partiprogram så skriver ni att samhällsägandet ska vara starkt inom ekonomins nyckelsektorer. Ni räknar bland annat upp bankerna. Innebär det att staten ska ta över bankerna i samhället? Nej, men vi har nått en framgång där.
som kanske inte heller är så allmänt känd. Nämligen att SBAB, som är helt statligt ägt och som tidigare då har stått för utlåning av pengar, nu också har rätten att låna in pengar. Därigenom får vi en statligt ägd konkurrent till affärsbankerna som ju går väldigt, väldigt bra. De gör miljardvinster och de har inte betalt tillbaka det statliga stöd många av dem fick i början av 90-talet. Vi behöver en statlig konkurrent som kan ta marknadsandelar och visa att vinsten inte är det viktigaste med bankverksamhet. Ni som är kritiska till privatiseringar generellt sett, varför sa ni ja till utförsäljningen av Telia? Det är nog ett av de misstag som jag menar att Vänsterpartiet har gjort. Och det sa också vår kongress efter det, som var väldigt kritisk till att nästan alla riksdagsledamöter i Vänsterpartiet tryckte på ja-knappen. Tryckte du själv på ja-knappen? Ja, och det är en av de frågor som jag ångrar. Mm. Men nu är vi där och det finns flera privata alternativ också i vården och äldrevården till exempel. Ska de få finnas eller? Nej, jag tycker att på sikt så bör vi ha en äldreomsorg och en sjukvård som organiseras och finansieras offentligt. Men om sjukvården kostar lika mycket för den enskilde, spelar det någon roll då för den enskilde egentligen om den är i offentlig regi eller i privat regi? Ja, jag tror att det är farligt när vi får in vinstintresset i de här verksamheterna som berör alla människor och som alla människor ska ha tillgång till. Det här är en sektor farligt som... Farligt för vem? Farligt för solidariteten i samhället. Det här är en sektor där det inte handlar om vilken vara som helst. Det är inte frågan om att köpa en ny bil eller att köpa ett nytt hus i råd. Utan här handlar det om vård när man behöver. Omsorg i de delar av livet när man är i behov av det. Och det ska vara rättvist fördelat utan vinstintresse. Och det är en väldigt viktig princip för oss. Frågan löd om det inte kostar den enskilde mera. Nej, jag säger att jag tycker ändå att det är fel. Därför att jag vill inte ha in detta vinstintresse. Men det får inte innebära att vi hamnar i något slaviskt försvar av nuvarande offentlig sektor. För jag har ju själv jobbat inom ett statligt företag och vet att de inte alltid är några föredömen när det gäller personalinflytande, brukarinflytande och annat. Vi ska visa att offentlig sektor kan gå före. Kan, men gör inte alltid det nu. Nej. Många tycker ju att privata alternativ är bra. Andra menar att det är bra för även om offentliga, om det finns privata alternativ som konkurrerar. Att det just är offentligt, är det en garanti för att det är hög kvalitet? Nej. Men varför ska inte människor då kunna välja att få bestämma själva? Nej, vi kommer alltid att få ställa mycket starka krav, både som medborgare och vi som är politiskt aktiva, på att offentlig sektor fungerar på det sätt vi vill. Och det kommer vi aldrig kunna avsvära oss det ansvaret. För det finns byråkrati, det finns hierarkier, det finns sånt som motverkar vårt syfte, nämligen att vi ska ha en offentlig sektor som alla har tillgång till på ett rättvist sätt. I Västmanlands läns landsting så är en stor del av vården bedriven i privat regi. Där är majoriteten bland annat Vänsterpartiet. Har de gjort fel där, vänsterpartisterna? Nej, de har gjort helt rätt, för att de har inte privatiserat ett enda vårdinstitut, ett enda sjukhus. Men vården, en stor del av vården är ändå privat. Ja, men det är ju så att här hade vi en borgerlig majoritet i Västmanlands läns landsting. Det var ju bara på 90-talet. Ja, och de privatiserade, och det är alltid mycket lättare att riva ner än att bygga upp. Så att jag har inga synpunkter på västmanländska vänsterpartisters agerande. Mm. Ska vi fortsätta med ett annat statligt bolag, Svenska Spel? Spelar du nätpoker? Nej, inte nätpoker, men jag spelar stryktips och sådär. Du spelar stryktips, ja, du? Men du lägger in en Svenska rad Spel har ju stor... Jag vann 13 rätt i november förra året. Grattis! Mm, tack. Mm. Svenska Spel storsatsar ju och gör också storkovan faktiskt på nätpoker. Tycker du att ett statligt bolag ska hålla på med det? Nej, vi var motståndare till det. Vi tror att det här kommer bara att öka. Nätpokerspelandet, och bakom hörnet lurar en stor fara för många människor, och det är spelberoendet. Och då kan alltid några säga att vi har inga problem, och så är det med alkohol, så är det med spel, men det finns alltid de som får problem. Och solidariteten bjuder nog att vi ska vara väldigt restriktiva med den typen av verksamheter som riskerar att leda folk in i missbruk. Mm. Men kan det finnas fördelar med att det ändå är ett statligt bolag som reglerar, som står bakom spelbolagen? Ja, det kan ju det. Vilka det gör ju, den här frågan så svår, därför att här har vi en internationell marknad som inte låter sig regleras i Sverige. Nätpoker är inte en nationellt reglerad verksamhet, utan man kan gå in på en sajt från vilket land som helst och spela. Den kan vara registrerad var som helst. Och det gör ju naturligtvis att det här är lite svårare att ta ställning till än till exempel att vi ska behålla en solidarisk alkoholpolitik, vilket är mycket enklare. Mm. Och om det är svårt, vad blir då ditt svar? Nej, vi var ändå motståndare till det, därför att vi tror att det leder fler till att börja spela, och vi vet att när fler börjar spela så blir fler beroende och skapar därmed ett missbruk som kommer att skapa sociala problem. Då byter vi ämne.
Ni var det enda riksdagspartiet som sa nej till att Sverige skulle skicka soldater till Afghanistan. Varför sa Vänsterpartiet nej till det? Ja, vi sa ja till den första missionen. Och då fick vi försäkringar om att Sverige skulle inte bidra till någonting som kunde sammanblandas med USAs krigföring som kallas Operation Enduring Freedom, paradoxalt nog. Men vi fick såg istället att den här sammanblandningen ökade. Och när förslaget från regeringen kom att utöka den svenska styrkan, då uttalade sig USAs befälhavare i Afghanistan. Och han sa, om andra länder förstärker FN-insatsen som kallas ISAF, då får vi möjlighet att använda resurser som idag är bundna i Afghanistan till kriget i Irak. Den svenska insatsen bidrar alltså till att frikoppla resurser från Afghanistan som används i en olaglig ockupation i Irak. Det är kan inte du se några andra konflikter där svenska soldater skulle kunna sättas in i den här typen av fredsbefrämjande operationer? Ja, vi har en lång historia av fredsbefrämjande arbete och vi är definitivt inte motståndare till det. Men vi ska ta självständigt ställning och ett FN-mandat är nödvändigt men inte tillräckligt. Vi måste också tycka att det är en bra mission som fyller dem. Bara det att du får ett FN-mandat, det räcker inte? Det är alldeles riktigt. Däremot så skulle vi aldrig kunna tänka oss att ställa upp på en mission som inte har ett FN-mandat. Mm. Ni fördömer USA och dess allierande i kampen mot terrorismen. Men hur ska då det här terroristhotet mötas? Ja, det är en mängd åtgärder. Det finns inte något enkelt svar eller någon enkel lösning. Jag tror att man ska sätta in det i ett stort perspektiv så är frågan om fattiga och rika på världsnivå oerhört viktig. Att minska klyftor och skillnader. Och där ser vi hur både EU och USA driver en politik som snarare försvårar för fattiga länder att få tillgång till marknader i väst. Men nu pratar du på väldigt lång sikt. Ja, men jag vill ha med det perspektivet därför att jag tror inte att det räcker med de här kortsiktiga åtgärderna. Jag tror att det tvärtom leder fel. Sen menar jag naturligtvis att vi ska ha ett samarbete som innebär att vi kan avslöja terroristisk verksamhet. Vi ska vara väldigt vaksamma på det. Vi ska inte bygga fast oss vid energisystem som kärnkraften som är utmärkt mål för terrorister ifall de skulle bestämma sig för det. Vi ska ta en mängd olika hänsyn, men vi ska också vara noga med att mänskliga rättigheter och rättssäkerhet aldrig får trampas ska över. Ska man kunna sätta in militär? Nej. Det är en polisiär verksamhet att bekämpa kriminalitet och terrorism är kriminalitet. I ert valmanifest så säger ni att USA är huvudorsaken till krig och konflikter i världen. Är det från USA allt ont kommer? Nej, det kommer mycket gott därifrån också. Men den nuvarande regeringen är en krigsregering och de har använt sin makt som är den överlägset största både militärt, politiskt och ekonomiskt i världen till att bland annat påbörja krig. Och det är med fasa vi ser spåren efter de krigen. Men man hörde nästan hålla brandtal om länder som Syrien, Iran, Nordkorea. Jo, men du har inte varit på de demonstrationer mot till exempel regimen. Jag har varit på många vänsterpartikongresser. Ja, men till exempel regimen i Iran som ju är en fiende till mänskliga rättigheter och jämlikhet och jämställdhet är en svuren fiende för oss. Så att vi bekämpar diktatur och förtryck var den uppstår. Nu Marianne får du fortsätta. Vi ska prata jobb, men vi ska inte prata jobb riktigt om de jobben som ni kanske vill ha utan svartjobben. Hur stort skulle du bedöma att det problemet är? Oerhört stort och jag såg en siffra från Statistiska centralbyrån som uppskattade omfattningen av skattefusket och dit hör svartjobben då till 110-120 miljarder kronor per år. Varför tror du att det är så utbrett? Ja, det är svårt att säga. Det är en kriminell verksamhet och vi har försökt att bemöta det genom att också se till att resurser finns för ekobrottsmyndighet och kronofogdemyndighet så att man kan få svarta jobb att bli vita. Och att man bekämpar de som faktiskt försöker utnyttja systemet för att göra sig själv vinster. Det är ett osolidariskt beteende som också innebär att man urholkar den generella välfärden. Så att vi är motståndare till det på alla sätt som finns. Men du säger att det är en kriminell verksamhet, men om grannar hjälper varandra att passa barn... Ja, är det kriminellt? Ja, det finns ju gränsdragningar där det kan vara lite svårt att se att det är direkt kriminellt. Men däremot så är det inte det vanliga. Utan det vanliga är att man faktiskt anställer arbetskraft svart. Till exempel för att utföra hantverksarbete eller andra typer av arbete. Och då är man direkt ute på kriminell mark. Och det ska man veta om. Men hur stoppar man det här då? Ja, jag har inte den lätta eller enkla lösningen på det. Utan jag tror att det handlar både om upplysning. Jag tyckte till exempel om Skatteverkets upplysningskampanj, om ni kommer ihåg den, med den vita hästen. Jag tycker också att vi ska förstärka just Ekobrottsmyndighet och Kronofogdemyndighet, både vad det gäller informationsverksamhet men också för att beivra den typen av brottslighet. Göran Persson satt här i förrgår
Det lät inte som att han var särskilt angelägen om att ha med dig i regeringen efter valet. Jag är inte särskilt angelägen om att ha med honom, ska jag säga. Nej, men hur angelägen är du om att få sitta i en regering om ni får en majoritet på vänstersidan? Ja, det är ju så här att vi partier går naturligtvis till val på vår egen politik. Och jag skulle ju önska att vi fick egen majoritet. Och då skulle ju Göran Persson kunna gå in i en... Inte. Nej, nu är problemet att det vet ju Göran Persson att inte han får heller. Och då gör han nog bäst i att vara öppen för olika typer av samarbete. Och vår ambition, den är tydlig. Vi ska komma överens om helheten i politiken. Och när vi har gjort det så ska Vänsterpartiet också ingå i en regering. Vilka krav ställer ni för att, så att säga, för att ställa upp i en regering? Vad är det ni vill ha genomslag för? Den förhandlingen förs inte via Mats Knutsson i en direkt sänd tv-studio, utan den för vi när vi har vunnit valet. Ni presenterar ju inget gemensamt valmanifest som de borgerliga partierna gör. Ni går till val, tre partier på tre helt olika manifest. Vet vänsterväljarna egentligen vad de röstar på, vad de får efter valet? Det här är ju en demokratisk möjlighet som man saknar på högersidan. Nämligen att om man väljer till vänster så har man också möjligheten att påverka innehållet i politiken. Och ju fler som röstar på Vänsterpartiet, desto större kommer våra möjligheter att bedriva vänsterpolitik att bli. Men i så fall måste du tala om för väljarna vad ni är beredda att kompromissa om. För hela det här programmet lär ni ju inte få igenom i en förhandling med regeringen. Tror du inte? Nej, det tror jag inte. Jag tror du har rätt. Jag brukar säga så här, vi är beredda att kompromissa om allt när det gäller steglängd och hur fort vi ska gå fram. Men vi är inte beredda att kompromissa om riktningen. Och det är ett viktigt besked till väljarna. Det ska vara ett ganska diffust besked till väljarna. Ja, men det är ett viktigt besked som visar på att jobben måste sättas främst. Vi måste skapa rättvisa mellan kvinnor och män. Vi måste utrota löneskillnaden mellan kvinnor och män. Det sa Göran Persson också, alltihopa. Ja, det är jättebra. Då har vi förutsättningar att bli överens. Då kanske vi får igenom alltihop. Mm. Nej, men jag menar, tror du inte att det finns väljare som tänker att det är säkrare att rösta socialdemokratiskt om man vill ha en vänsterregering? Nej, det är ju ett dumt resonemang. Därför att då får man en socialdemokrati som ibland har visat sig tendera att gå åt mitten. Och för många som tycker att det är lite väl trängsel i mitten av svensk politik, jag har föreslagit trängselavgifter där, så är ju Vänsterpartiet det enda parti som vågar vara vänster. Och det är viktigt att lägga rösten där den gör störst skillnad och gör den längst ut på vänster. Hur angelägen är du själv om en ministerpost? Inte särskilt. Jag tycker att det liv jag lever nu är tillräckligt bevakat och uppmärksammat. Och för min personliga del så är det ingenting jag eftersträvar. Men Vänsterpartiet har mycket goda kandidater. Inte bara jag, alltså utan andra som kan bli minister. Om jag säger, vilket politikområde tycker du skulle vara viktigast att ha inflytande över då? Jag eftersträvar ju statsministerposten. Det är ju den naturliga posten att eftersträva. Ska man vara riktigt ärlig, om man tittar på opinionsmätningarna så har det inte gått så där vansinnigt bra för er. Hur stort är ditt personliga ansvar för det? Jo, det är klart att jag också har ett ansvar. Men det är också så att vi har haft en enorm uppförsbacke. Och jag har ibland fått löpa närmast gatlopp i media. Och Vänsterpartiet har målats upp som ett parti som strider mycket. Och där det finns olika falanger. Nu har vi ett parti som kanske är både lugnare och tryggare med vår politik än någonsin förut. Och det kommer att märkas i slutskedet av den här valrörelsen. Tack då, Lars Ohly. Därmed är utfrågningen den här gången slut. Lars Ohly har givit sina besked här ikväll. Men han har fler att ge. Han kommer också att sitta i ett direktsänt telefonväkteri alldeles här bakom som startar om en halvtimme. Dit kan ni mejla eller ringa in era frågor. Och det sänds i SVT 24 eller i radions P4. Ni kan också följa det på SVTs webb. Mm, och på torsdag är det dags för Maud Olofsson. Klockan 20.00 här i ettan. Mm, då hoppas vi att ni vill vara med oss igen. Tack för ikväll. Tack. Har ni frågor som ni fortfarande inte har fått svar på? Eller har nya funderingar uppkommit under utfrågningen? Då får ni en ny chans att höra Lars Ohly imorgon bitti i Godmorgon Sverige. I ett telefonväkteri klockan 7.45 och 8.15. Och redan ikväll så kan ni mejla in frågor till svt.se/godmorgon.
Strax här i ettan så ska vi till Midsommar där ett nytt fall väntar. Men först några för många kära återseenden. Samma körschema varenda gång vi älskar. Tyckte du om det nu sist? Jag hade knutit en liten rosett runt min penis. Hej. Halli, hallå. Jag har ett problem. Jag kanske kan följa med dig. Inderbok. Är ni inte lite mörk? Nej. Bedrar du mig med en annan kvinna? Det är min mamma. Det är som när man jobbar i kök. Nya avsnitt av Kvarteret Skatan. På lördag i ettan. Bara hippa hoppa på alla kanaler. Dröm dig bort från stadens brus tillbaks till somrarna i skärgården. Från och med nu är Skärgårdskliniken din. Ett tillfälle att återse gamla bekanta. Skärgårdskliniken, syster Berit. Och återuppleva minnen. Kappa. Så ja. SVT visar återigen den omtyckta dramaserien Skärgårdsdoktorn med start söndag 18.30, ettan. Josef är 30 år. Han har familj och han arbetar som kock. Men en dag så vänds hans liv upp och ner när han får diagnosen MS. Om det handlar den svenska dramaserien, eller dramat Jag är alltid Josef, som ni ser här i ettan, om en timme. För det så ska vi återigen besöka grevskapet Midsommar, där nya skumma affärer är på gång.